Kära lyssnare, varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Hälsa kommer inifrån. En podd av kunskapsföretaget Holistik som arbetar för att stötta din resa till ett liv i balans. Jag heter Sofia Mellström och jag arbetar som produkt och utbildningschef på Holistik. I dagens avsnitt ska vi prata om det holistiska funktionsmedicinska förhållningssättet till fertilitet och vad man kan göra för att optimera den. I studion idag har vi med oss Ila Lassfolk som driver bloggen och Instagramkontot Morotsliv och är utbildad kostrådgivare samt näringsterapeut. Ila har alltid drömt om att bli mamma och för 16 år sedan lade hon alla preventivmedel på hyllan och påbörjade resan för att bli kvitt den ofrivilliga barnlösheten. Idag har Ila en dotter på snart sju månader och kommer dela med sig av sin resa. Vi har även med oss Maja Ståhl i studion som arbetar som utbildare och näringsterapeut här på Holistic. Innan vi sätter igång ska vi säga att ingen av oss är läkare men vi kan bidra med livstidsråd och kunskap från näringsmedicin. Vid misstanke om sjukdom ska man alltid söka läkarvård. Med det sagt så sätter vi igång dagens avsnitt. Hej, Ila och Maja. Varmt välkomna hit. Tackar. tackar. Vi är så glada över att ha dig här i studion, Ila, och att du ville komma och dela din historia med oss och våra lyssnare såklart. För 16 år sedan så påbörjade du din resa för att bli kvitt ofrivillig barnlöshet. Men hur såg din livssituation ut vid den tidpunkten? Ja, nu får vi backa långt tillbaka här. Mm. Mm. <laughs> Då var jag, jag var 27 år, så jag var, jag var ganska ung. Jag hade inte på det sättet någon biologisk klocka att oroa mig för. Mm. Jag var nyutbildad förskollärare och hade börjat jobba inom specialpedagogiken och hade väldigt mycket jobb. Mm. Jag eh, hade väldigt långa dagar, eh, vilket gjorde att eh, jag åt ganska dåligt, för jag mm. hann inte alltid äta lunch. Jag åt mycket i bilen för jag var ambulerande så jag åkte runt mellan olika förskolor. Um, och småningom så blev symptomen mer och mer av den här stressen som jag utsatte mig för. Mm. Och, och det var allt från att alltså jag hade håravfall, eksem på kroppen som flyttade runt. Jag fick blåsor på äggstockarna, jag hade diarréer varje morgon. Alltså, hela mm. systemet var helt kaputt. Mm. Och, och när jag sökte hjälp för de här olika grejerna så, så kunde läkarna säga åt mig att det här är stressrelaterat. Mm. Och någonstans borde man ju då liksom ha dragit i bromsen men istället tänkte jag att ja, ja, men då är det ingen fara. Då, då försvinner det sen när mm. jag slutar stressa. Just det. Och det håller ju såklart inte Nej. att tänka så. Så att 2009 då, då smällde det i väggen rejält. Okay. Och jag blev sjukskriven för utmattning. Mm. Och, och Det var då jag liksom insåg att det här går inte. Att det, det, här, det räcker liksom inte att jag nu är sjukskriven och vilar upp och sen tänker att jag går tillbaka till den gamla livsstilen. utan Jag får liksom slopa alla de gamla byggstenarna och hitta nya. Ja, det var en, dags att tänka om. Göra livsstilsförändringar, helt enkelt. Ja. Vilka gjorde du? Oj, <laughs> vilka gjorde jag inte? <laughs> Jag började med att besöka en näringsterapeut som jobbar med bioresonans och näring. Och hon gick igenom och kartlade liksom hur funkar min kropp nu? Mm. Vilka näringsbrister har jag hunnit utveckla med all den här stressen och dåliga det. kosten? Så att där började, med, med kosttillskott och med att försöka hitta en bättre kost mm. som var näringstät. Just det för att bygga upp den igen och för att alltså få mina organ att funka som det skulle. magtarmsystemet var ju inte... Nej. fungerade inte optimalt och levern var ju väldigt belastad. Och så här, så att jag, jag fick jobba med det ganska länge. Ja. Sen började jag också jobba med andra delar. Jag hittade qigongen som var ett sätt för mig att komma bort från stressen och verkligen komma ner i varv. Att jobba med andning, koncentration, meditation och mm. rörelse samtidigt. Mm. Så det var också väldigt, väldigt betydelsefullt för min, min väg tillbaks. Mm. Och, och allt det här började jag skriva om på bloggen, på morotsliv. Mm. Och, och namnet kommer dels från min hårfärg, ja, jag lite morotsorange, ja, jag ser, jag ser om mitt liv. Mm. Men sen handlade det också om kost och näring, och där tänkte jag också moroten är en näringsrik grönsak. Mm. Men framförallt det viktigaste, det är att den skulle handla om morötter istället för piskor. Ja. Att hitta en mer hållbar och hälsosam livsstil ska vara kul cool, och det ska vara någonting som man, som man tycker är roligt på vägen och som mm. man blir inspirerad av. Det ska inte vara pekpinnar om man ska gå omkring och tänka på vad man inte får göra eller inte får äta eller inte, ja. mm. Att bort från det negativa och, och pekpinnarna och piskorna och, och istället fokusera på det som faktiskt är positivt och som ger hälsa. Mm. Och, och inte bara liksom kosten och sånt, utan jag börjar också kolla på att vad har jag liksom för kemikalier i mitt liv, mm. i mitt badrumsskåp, vad har jag för kemikalier i, i mitt hem. Mm. Och, och försöka få bort allt det, att både liksom detoxa kroppen och hemmet. Mm. Så det var, det var ganska omfattande ja, förändringar jag gjorde. Ja. Och, och Det här började jag då blogga om på, ja. på Morotsliv och, och småningom så började jag få förfrågningar om att komma och berätta om, om mina förändringar ja. och föreläsa. Och, så det började jag med 2011 och ha har föreläst och dragit kurser i ja. hållbar livsstil ända sedan dess. Mm. Så inspirerande. Maja, vi ska ta med dig in i samtalet här. Har du några grundläggande tips för att optimera både fertilitet och hälsa? Ja, men, jag tänker som så att fertiliteten speglar ju mycket eh, hur man mår i stort. Mm. Så att eh, det som du själv var inne på, stress till exempel, det kan ju leda till att man får eh, till exempel magproblem. Och har man magproblem så har man svårt att ta upp näringsämnen. Mm. Och näringsämnen behöver vi ju bland annat för att bilda hormoner och kunna få till en ägglossning till exempel. Så att allt hänger ju ihop. Så mm. att jag tänker att eh, man får börja liksom kolla på sig själv och eh, vad som eh, är ens individuella grundorsak. Mm. Och vad gäller just fertilitet då, så är det ju viktigt att ja, men bland annat då få i sig näring. Så bra mat, näringsatt mat som du var inne på där. Mm. Eh, Alltså alla vitaminer, mineraler, eh, också fibrer, bra mm. fetter, proteiner mm. är ju viktiga för att bygga hormoner. Och för att kunna få liksom, bra äggkvalitet, ägglossning och även för män då att kunna producera spermier mm. så behöver vi ju som sagt ha näringsämnen för det. Eh, sen också att stressa ner naturligtvis. Stress kan ju hämma ägglossning mm. och eh, även hormonproduktion. Så att, ett annat tips det är också att lära känna si, e, sin egen kropp därför att det är ju viktigt att veta till exempel när man har, alltså som kvinna, när man har sin ägglossning. Mm. Eh, för det är ju då som man är som mest fertil helt enkelt. Och en sak som man kan hålla koll på det är till exempel om man har fertilt sekret. Okay. Och det är ju alltså en viss typ av flytning kan man säga då som mm. man får eh, under sin mest fertila period. Mm. Och Man kan också stötta ägglossningen på olika sätt. Bland annat kan man ta D-vitamin innan ägglossningen. Extra D-vitamin är bra där. Eh, ta multivitaminer, multimineraler, äh, alltså tillskott. Mm. Zink, mm. E-vitamin, eh, e C-vitamin, magnesium, B-vitaminer. Bland annat, är väldigt viktiga för ämen, den hormonella balansen. Eh, också för att kunna bilda progesteron. Just det. Kroppen så att det finns mycket ju, man kan göra. Ja, kroppen behöver ju mycket av de här uh, lite mikronäringsämnena, som vi kallar det för, mikronäringsämnena, men kroppen behöver ju en, en uh, hel del utav det här mm. inför sin uh, fertilitet. Uh, och så tänker jag också det här viktiga att stressa ner, uh, som kan upplevas nästan stressande, att behöva stressa ner, eller hur? Mm. Och så ja. Hinner man lika mycket nu då? Eller och så har man kanske kvar det här i huvudet, men att verkligen tänka om mm. och inse att livet kanske rullar på rätt bra ändå. fast man mm. stressar Precis, ner. men tänker sen också, är det grundläggande är ju egentligen maghälsan och mm. stressen. Det är ju de två som, mm. jag, som jag ser som grundläggande för allmän hälsa egentligen. Eh, och inte minst för fertiliteten då. Mm. Så vad gäller mig själv, alltså, eh, för att bosta min liksom, hormonella balans och ägglossning och sådana saker, då tänker jag ju mycket på att sova, Alltså sova gott, stressa ner så gott jag kan och ta hand om min mage. Därför att jag har ju också haft hypotyreos och endometrios. Mm. Eh, så att eh, där är ju mage väldigt central. Mm. Och se till att man inte liksom, ökar inflammationen i kroppen utan snarare äter liksom, antiinflammatorisk kost. Och, mm. eh, så, så är det ju mycket för mig i alla fall. Mm. Mm. Eh, Ila, om vi fortsätter på din resa eh, mm. och eh, backar tillbaka. När insåg du att det var nödvändigt att du behövde ta hjälp av fertilitetsbehandlingar och eh, hur gick den där processen till? Vill du berätta? Mm. Ja, det var kanske ett par år efter utmattningen som jag insåg att det, det här kommer jag inte att klara av själv, mm. utan vi kommer att behöva söka hjälp. och Det var ju då med min dåvarande man, så att nu går vi ju ganska långt tillbaks i tiden. Mm. Så vi gjorde ju IVF som, som inte gav något positivt resultat. Mm. Så vi gav upp helt enkelt, vi sålde allting vi ägde och så flyttade vi till Thailand. Okay. <laughs> ja. Så där jobbade jag då som digital nomad ett år. Och, men sen när vi kom hem igen, då kände jag att nej, men jag kan inte ge upp det här. nej Uh, och, och då insåg vi att ja, men då, då behöver vi gå skilda vägar. Okay. Uh. Och, uh, ett år senare då träffade jag Robin mm. och berättade ganska tidigt förstås uh, min historia och vad jag, vad jag hade i bakfickan. och, mm. och att uh, att jag hemskt gärna ville bli mamma, för att mm. det var ju en så central roll för mig. Och då har ju ändå gått ganska många år, så att mm. då började jag ju känna av den här biologiska klockan som tickade, att mm. nu, nu <gör> börjar det bli dags. Just det. Och då flyttade vi till Stockholm. Mm. Och efter något år tillsammans så började vi med IVF-processerna här i, i Sverige. Mm. Och, men det var samma visa som, som tidigare. Mm. I, i, samma protokoll, alltså mm. samma mediciner ungefär som man också använde i Finland tio år tidigare. Mm. Men eh, nu var det också på ett annat sätt. Um, för när man gick igenom det första gången, då var det så otroligt mycket känslor med mm. och så otroligt mycket sorg. Nu någonstans hade den lagt sig på ett annat sätt. Nu var det mera det här stressen mot den biologiska klockan. Ja, just det. Du var liksom som... lite luttrad på något konstigt vänster där. Ja. Så hur, får jag fråga, hur gammal är du då? Eh, då var jag 39, ja. när vi började med IVF. Ja. Mm. Och, så jag hade ju, det var ju lite bråttom, mm. för det, det var bara fram till 40 som man kunde göra de här landstingsförsöken. Just det. Och, eh, men de misslyckades och läkaren så föreslog äggdonation, vilket gjorde att vi då sökte oss till Finland. Redan då tänkte vi faktiskt på Olga kliniken men ja. Covid hade precis kommit och härjade runt så ja. vi vågade inte åka så långt bort så vi, vi valde Finland istället och gick privat den okay. vägen. Ja, för ni hittade ju till slut eh, Olga Fertility klinik i Sankt Sankt Petersburg. Ja, precis. Och Berätta, vad, vad är skillnaden här? Hur gick det här till och hur fann ni varandra? Ja, det var väl egentligen just från, eftersom när vi gick privat i Finland, där var det också ganska mycket de här samma medicinerna, samma protokollen. Mm. Och när det misslyckades och jag frågade, vad kan man göra annorlunda? Så var det bara att repetera mm. och betala mer och repetera. Mm. Mm. Men Olga-kliniken, de kunde ge levande barn-garanti. Oj, okay. Och Det här var ju någonting som verkligen lockade mig, för nu var jag 40, mm. närmade mig 41 och kände att mm. det, det, är liksom, det börjar bli nu eller aldrig. Mm. Och Den här levande barngarantin innebar ju då att de gjorde ju verkligen allt de kunde för att se till att jag inte bara fick ägg, Nej. inte bara blev gravid utan också fick en fullgången graviditet med ett levande barn i min famn. Ja, det är helt och det var ju helt annorlunda från Sverige och Finland och systemet här. För att ja. det enda Om du köpte ett paket här privat mm. Mm. så kunde det liksom garanteras att du får två embryon. Mm. Men vad spelar det för roll om ingenting fäster? För då har ju du ändå liksom betalt alla de här pengarna, för det är ju inte billiga behandlingar när man går, nej. Gratis, eller går privat. Menar jag. Nej. Så ja, nej, det, det var väldigt stor skillnad och det lockar ju mig då allra mest. Mm. Men sen har de också en helt annan approach på Olga-kliniken. för att där gör de till exempel aldrig äggplock och en embryoinsättning i samma cykel. Okay. De delar alltid upp det, så att först behandlar man bara för att optimera äggkvaliteten och äggmängden. Mm. Mm. Sen när det är klart, mm. och äggen är befruktade och de är i frysen. Om man är över 36 görs alltid PGTA-test för att kolla att det inte finns kromosomavvikelser mm -hmm. i de här embryona. Mm. För att man har redan gått igenom så mycket heartbreak mm. och, och så mycket sorg från mm. alla tidigare misslyckanden. Så att för att ta bort risken att det blir ett missfall på grund av kromosomerna. Mm. Så det, det tar de bort redan då. Mm. Sen nästa steg, då går de in och optimerar och kollar miljön, alltså din livmoder. Mm. och På de här 16-15 åren då mm. hade ingen någonsin pratat ens om hysteroskopi. Just det, som är att gå in och titta helt enkelt hur det ser ut inne i livmodern. Ja, ja. och de gick in med en kamera. Jag fick sen se videon när mm -hmm. de går in och ser mm. hur det ser ut på, på insidan, så det var ganska häftigt. Ja. Uh, och så gör de ett uh, ERA-test, alltså ERA-test, där de kollar uh, när är det perfekta fönstret för just dig mm -hmm. för en embryotransfer. Okay. Det kan variera med några timmar mellan mm. olika kvinnor, så att de kollar verkligen när är det Exakt. Liksom, på timmen? På, alltså. på timmen när och de, vad är det de kollar efter då? Liksom? Alltså de tar ett vävnadsprov. Därför att inför den här hysteroskopin så gör du samma, du tar samma hormoner som du skulle göra inför en embryotransfer. Så att de gör precis på samma sätt, men istället för att sätta dit någonting så går de bara in och kollar. Hur ser det ut exakt på den här tidpunkten? Så att när du ska ta de här medicinerna, det är ju liksom på minuten när du ska ta dem för att de ska verkligen kunna Mm. justera så att de hittar det perfekta fönstret. Men är det typ att limodens tjocklek är optimal då eller vad är det man liksom? Kollar? Ja, och det är genetiskt. Jag vet, är det här nu, nu kan inte jag exakt vad det är de tittar på men jag vet att det med, med, alltså de, de kollar, de liksom, tar ett litet vävnadsprov från slemhinnan mm. för att se liksom, var är den i sin liksom, när tiden då är mest optimal. Alltså är den beredd att ta emot det här exakt, att är Embryot, den mogen liksom. eller hade liksom mm. fönstret passerat? För att mm. då är det ju också bortkastat om man lägger in ett embryo och det visar sig att det var, det var för sent. Fönstret mm. hade hunnit stängas för att det, det var lite tidigare för dig. Just då. Mm. Så då är det ju också ett bortkastat embryo. Så, så det gör de också. Mm. och Det tyckte jag också var väldigt bra. Och de hittade också en liten, en liten polyp som de tog bort för att optimera mm. miljön helt enkelt. Så embryot kan fastna helt enkelt? Exakt. Mm. Sen odlar de alla embryon till blastocyststadiet. Och den får du utveckla och förklara? Det ska jag <laughs> göra. Eh, ofta så antingen odlar man dem tills de är två eller tre dagar gamla. Mm. Eller så kan man odla dem tills de är fem eller sex dagar gamla. Och när de är 5-6 dagar gamla, då är det liksom hundratals celler redan mm. i det här embryot. Och det gör att då kan man också ta de här PGTA-testen för att kolla att embryot är friskt. Mm. Och eh, Tidigare, så då har man ofta kunnat odla 2-3 dagar när jag mm. gjorde behandlingarna i, i Sverige och Finland. Mm. Och när jag frågade om det här, så då sa de att ja, men den bästa miljön för ett embryo är i din livmoder. Mm. Så att man vill inte ha det så lång tid i, i labbet. Mm. Men på Olga, embryologerna där mm. sa precis tvärtom. De sa, ja, men, ett laboratorium, det är ju som ett litet mysigt akvarium. Mm. Med något litet slott och sand och, och kista och grejer. Mm. Sen när du sätter in det i livmodern, där mm. är det ju hela havet stormar med sjöodjur och, och pH-värden och allt sånt som kan, ja, få, ja. Som kan liksom Just det. Äh, göra det lite svårt för, ja. för ägget att, att fästa. Ja. Så, så labbet borde vara en bättre miljö. Ja, lite säkrare Exakt. miljö. Förlåt att jag flikar in här, men det här tycker, att jag, innan, men det här ja, tycker ja. jag är så himla intressant. Alltså mm. så här, om man tänker naturligt, en graviditet som inte går rätt. Liksom. Mm. Vad är det som kan göra att det här eh, befruktade ägget inte fastnar i livmodern och blir en graviditet? För det tror mm. jag är väldigt vanligt att, att det finns saker som hä hämmar det. Liksom. Mm. Eh, så det kanske är, vad jag förstår så kan det vara till exempel om kvinnan har ökad inflammation i kroppen. Eller om livmoderslimhinnan inte är tillräckligt tjock till exempel, mm. alltså den är för tunn då. Ja. Och allt det kollar de ju. Mm. Både med ultraljud görs det ju också, mm. man tar ju otaliga ultraljud både inför äggplocket men också inför embryotransfern. Och liksom kollar just eh, slemhinnans tjocklek och, och sånt. Mm. Ja, precis. Mm. Men vet du om det finns någon mer saker som kan hämma det här? Liksom? Det finns säkert uh, massor av andra grejer men det här är ju de huvudsakliga som åtminstone uh, Olga går igenom. Sen mm. om det inte funkar då går ju de vidare också med, med fler saker. Uh, de kan inte jag så bra eftersom det här är de grejerna som räckte för mig mm. för att det så skulle lyckas. Men, men de kollar också, precis som du säger, nämner inflammation. Det är någonting de går kollar, både liksom inflammationen i livmodern, att har du inflammation där? Och då, då kan du få medicinering, medicinering för att dämpa den. Men också i kroppen, alltså man tar ju otroliga tester. Varje gång jag kom till Ryssland så tog de ju. Det var blodprov, det var salivprov, Det var urinprov mm. och det var, det var vaginala prov. Mm. varje gång när de testar. Liksom mm. Och kollar blodbilden och kolla inflammationsvärden och, och allt. Så att det är liksom, man blir väldigt grundligt synad varje gång, mm. så alltså att allting verkligen är optimalt. Du visste hur du mådde då, kan man säga. Ja, ja de hade örnkoll på dig helt enkelt. Ja, men det hade de. Ja. Gav de några liksom, råd och tips om, om, om livs, livssituationen eller några kosttillskott? Vad, vad var deras syn då utifrån mer mjuka värden? Ja, de, de ger ganska mycket råd också, också där. Mm. Och de kan vara ganska, hur ska man säga, ganska väldigt restriktiva med vad du, vad du får eller, mm -hmm. eller inte borde göra. Okay. Så just okay. det här med stress, alltså, de kunde till och med rekommendera att man var alltså, sängliggande, bedrest. Aha. För att det så skulle vara så lugnt som möjligt. Ja. Om, om det var så att det liksom blev någon blödning eller så. Mm. Så då, då kunde de rekommendera det. Alltså när du väl var gravid? Då? Ja, det var en, när jag väl var gravid. Mm. Men också innan så de rekommenderar just med kosttillskott, vilka man skulle ta utöver förstås alla de här medicinerna och, mm. och hormonerna. De har en hormonbehandling som är väldigt långt baserad på bioidentiska hormoner. Mm. Som, man, som man tar. och Just inför äggplock, det är väl ganska lika eh, de hormoner man, man också får här. Mm. Men sen när det gäller embryotransfer, då är det lite annorlunda. Då har de mycket mer hormoner. Och det är ju fortfarande bara en liten bråkdel av vad, mm. vad kroppen själv producerar. Men, men helt enkelt för att optimera, dem, optimera, mm. optimera allting för kroppen så att, så att, ägget, eller så att embryot ska fästa mm. och, och hållas kvar. Så, så är det ganska, ganska många, mm. många punkter. Du, du får ha en app i telefonen som påminner dig. Alltså vissa dagar så var det 16 olika eh, äh. mediciner jag skulle ta Oj. på en dag. Så att, och det är allt från plåster till vagitorier till mm. sprutor och eh, förstås piller som man tar oralt. Så att mm. det, det är, det är, det är mycket, plus ja, kosttillskotten. Just det. Och sen ska man ta det lugnt efter transfer, Man får inte bära någonting som är över fem kilo. Uh, man, får inte, man får inte träna för hårt, man får bara typ gå, cykla och simma mm. lite försiktigt. Ingen bastu, inga vinterbad. Nej, det. De saknar jag. Okay, <laughs> efter ja. transfer, då menar du efter att de satt in då? Iex, mm. exakt. Mm. Precis, för så gör de då, att de, ja, de gör den här transfern då, som du kallar det för och mm. sen så efter ett tag så vill du kontrollera helt enkelt om det har fungerat. Om det, mm. Du gör kanske ett kissprov på en sticka eller också gör du inte det. Hur gick det? Hur var det den här gången? Ja, eh, de bryr sig inte i stickor överhuvudtaget. Nej, eh, de bryr sig inte i plus eller minus, utan de vill ha värdet. Så att för dem är det ju blodprov som gäller. Ja, men under alla dessa år, så man har ju kissat på otaliga stickor. Mm. Och jag har ju inte plussat inte en enda gång. Okay. Och, när de gjorde den första embryotransfern i maj, då kände jag liksom att, att nu, mm. nu, alltså nu nu har de verkligen gjort allting för det här, att nu måste det ha lyckats. Och jag drömde att jag var gravid. Mm -hmm. Och så kissade jag på stickan, och så var det negativt. Oh. Och då tänkte jag, nej, då var det inga vackra ord som kom. Nej, <laughs> det kom för mig. Nej. Då var jag väldigt, väldigt uppgiven. Ja. Och ändå försöker du en gång till. Ja, för mm. vi hade fortfarande i frysen. Och här var också något som var annorlunda med Olgakliniken, för då sa jag att eh, med min livsstil så jag blir jag väldigt sällan sjuk, för jag tror mm. att jag har ganska, ganska bra immunförsvar. Mm. Så att ofta när andra blir sjuka så blir jag inte sjuk eller om jag blir sjuk så brukar jag bli ganska snabbt frisk igen. Det brukar inte vara så farligt. Mm. Så jag pratade med läkaren och så sa, jag, men du, kan det här bero på mitt immunsystem? Kan det vara så att det är lite för aktivt så att det helt enkelt stöter bort embryot? Mm. Och han tog upp det med teamet. Jag hade ju, det här har mm. jag ju sagt tidigare åt andra läkare också mm. och de har bara sagt nej, nej. Men nu, han tog upp det med teamet och då satte de faktiskt in ett piller som jag tog fram till graviditetsvecka 5. Mm. Som skulle dämpa mitt immunsystem lite grann. Mm. Så när jag åkte dit på, på för andra embryotransfern i juni, mm. så, ja, då lyckades det. Just det. Mm. Mm. Ja, hur var känslan då? Nej men den... Det, ja, nej ja. Det, var, det var så overkligt. Jag, jag, jag vägrade ju kissa på stickan då, mm. för då, jag var så less på allting. Jag, jag orkar inte med ett, ett mm. till mm. minus på nej. stickan. Så jag bara hade bokat blodprovet och sa åt, åt hon som tog blodprovet att jag har ingen aning vad det här blir. för mm. det, Jag har inte vågat, vågat testa själv. Och Sen klockan två på eftermiddagen, då ringde de med resultatet och sa att det var 222. Yes. Och det skulle vara mer och än Och Det fem. betyder ju ja. något positivt. Ja. Ja. Härligt, fantastiskt Fantastiskt mm. att ja. höra. Eh, och så blir jag lite nyfiken, då, Ila, för att vi är ju ett kosttillskottsföretag. Så vilka kosttillskott blev du rekommenderad? Jag tog ju väldigt många kosttillskott och det var ju olika kosttillskott inför de olika Mm. skeendena. Mm. Förstås att jag ju de här multivitaminerna, mm. Omega-3 har jag alltid ätit till mm. zink, selen, för jag har lite låga selenvärden naturligt, mm. magnesium mm. och sen från Olga-kliniken fick jag också rekommenderat Coenzym Q10, D-vitaminer, mm. folsyra eller folat. Just det och myo-inositol. Mm. Så att de fyra åt jag inför, inför själva äggplocket. Mm. Sen inför... Och även Robin fick ju kostillskott som han skulle äta. Mm. Inför, det var ungefär samma sak. Mm. Han skulle också ha omega-3, det fanns inte med på min lista men jag tyckte att jag ska absolut ha omega-3. Ja. Så, mm. så, så den, den satte jag också med. Och då tog du eh, vegansk omega-3 eller? Uh, nu ska vi se vilken det var. Ali, olja helt enkelt. Jag tror mm. att det var fiskleverolja som jag tog då. Okay. Mm. Jag har ätit ganska många olika omega-3. Jag har ätit både som är baserat på krill, på alger och på fisklever. Ja. Så att Det har varit lite olika som jag har växlat med. Ibland har jag till och med tagit flera olika samtidigt för att optimera den vägen. Ja, för mm. Jag tyckte jag läste i din blogg att du tog algolja. Mm. Jag har tagit algolja mm. ja, i perioder men jag, jag brukar ofta göra så att jag byter om lite ibland också så att, för att vara på den säkra sidan. Mm. <laughs> Maja, hur är, hur är din syn på, på fertilitet i stort? Eh, nämen, som jag var inne på innan där så är det ju liksom att se till helheten. Mm. Eh, din hälsa i stort och eh, jag brukar alltså, rita upp den här triangeln liksom att i grunden har du binjurar, mage, magetarm, mm. eh, blodsockerbalans. Det är liksom grunden till att din hormonella hälsa eller hormonella balans ska, ska vara bra. Liksom. Mm. Och sen kommer sköldkörteln och, och sköldkörteln är ju något som många kvinnor har problem med idag. Eh, och det kan ju också hämma ägglossning, det kan göra att man lättare får missfall och såna här saker. Och sköldkörteln påverkas ju då av stress och binjurar och magetarm och, Alltså det som är grundläggande. Mm. Och sen högst upp i pyramiden så har vi liksom våra könshormoner mm. som östrogen, progesteron och testosteron. Mm. Så att det gäller ju helt enkelt att eh, komma till rätta med alla de här delarna. Liksom. Mm. Så att eh, grunden som sagt, blodsockerbalans, eh, få bukt på stressen mm. och ha bra mage-tarmhälsa. Mm. Eh, så att, och sen är det ju också det att man måste gå till sitt individuella grundproblem. så att mm. Varför blir just, alltså om du till exempel har problem att bli gravid, mm. eh, varför, är, varför tror du att det är så för just dig? Mm. Mm. Kan det vara liksom, är du väldigt stressad eller har du kanske problem med sköldkörteln eller magen eller, eller vad kan det vara liksom? mm. Så att man går till sitt individuella mm. grundproblem. Men annars är det ju mycket det här med näring, lagom fysisk aktivitet, mm. sömn, stress. Mm. Eh, allt det här som vi pratat om. Mm. Som Ila nämnde där också, att Olga-kliniken tar upp. Mm. Mm. Men Maja, varför är östrogen och progesteron eh, viktiga hormoner för kvinnlig fertilitet? Jo, därför att östrogen behövs ju då för att äggen ska mogna, eller de producerar ju faktiskt östrogen när de mognar mm. i, i eller äggstockarna. Och sen eh, så behövs det ju en tillräckligt hög nivå av östrogen för att vi ska få till en ägglossning. Och sen när då ägglossningen har skett så får vi den här gulkroppen som mm. producerar progesteron. Och östrogen och progesteron påverkar ju också då olika. Så östrogen bygger liksom upp livmoderslemhinnan så att den blir tjock. Mm. Så att det här befruktade ägget sen kan implantera eller fästa i limoden. Mm. Och Progesteronet gör att miljön i livmoderslemhinnan blir eh, alltså så pass bra så att ägget kan trivas där. Mm. Det stabiliserar livmoderslemhinnan mm. och motverkar också missfall och så. Mm. Och det är ju precis det som man försöker simulera eh, från liksom den här behandlingen. För att du har ju inte naturligt varken östrogen eller progesteron eftersom du har inte haft någon ägglossning inför embryotransfern. Så du behöver liksom komma utifrån med de hormonerna mm. och komma upp i tillräckliga nivåer. Och det tycker jag också är intressant med Olga-kliniken, för där har du faktiskt en plan B. Mm. Om någonting händer, alltså om, någon, om du får några tecken som visar att ett missfall är på väg att ske. Mm. Då har de olika typer av protokoll beroende på vad det är som händer. Är det blod, eller är det bara en liten spotting, eller är det några svarta prickar, eller vad, vad är det för någonting? Mm. Så har du en plan B. Uh, när jag packar min handväska nu innan jag skulle åka så noterar jag att jag har fortfarande med min plan B i handväskan. <laughs> Okej, okay. vad fascinerande. Jag har glömt att städa bort den. Ja. Så att om någonting händer, alltså om jag plötsligt skulle få en blödning när jag är gravid, mm. så har jag extra medicin som jag kan ta. Uh, antingen... I progesteron av progesteron? Då, eller? Progesteron, mm. yes. Uh, progesteron tar man ju både vaginalt och med sprutor. Mm. Uh, men också östrogen i form av plåster mm. Uh, mm. Och, och piller. Och sen tog man också buskopan som tidigare har funnits här i Sverige, men jag tror de har slutat tillverka det för, mm. för nu måste man köpa det utomlands. Som är uh, det får glatt muskulatur att slappna av. Så att livmodern inte liksom krampar ut och, ut och, och stöter bort det. Mm. precis. Mm. Så lite starkare effekt än magnesium men ändå samma Ja, magnesium Pärsar. tar man också. Mm. ja, det tar man också. Men buskopanen är då liksom en extra så här muskel... Liksom. Mm. Ja, vad ska man säga? Mm. Att de blir lite, inte förlamade, men liksom de slappnar av. Att Känner man ja. av kramper så då tar man lite extra buskopan. Yes. Så att det, det tycker jag ändå är intressant. Och där är väl också en stor skillnad från behandlingarna som gjordes här i Sverige och Finland. Mm. För där har man inte alls samma fokus på de här hormonerna som man ska ta de 12 första veckorna. För efter 12 veckor, då har du liksom den här produktionen från, från fostret och modakakan. Mm. Så att du har de här värdena, får upp de här progesteronvärdena. Men innan det så har du ingen gul kropp Mm. För Du har ingen follikel efter någon ägglossning som producerar progesteron. Så du Nej, behöver precis. det utifrån. Och du behöver det i tillräckliga mängder för att kroppen inte ska stöta bort mm. fostret. Mm. Mm. Hur mådde du under de här perioderna? Var det jobbigt med alla mediciner och, och alla råd och livsstilsförändringar? Och Ja, man skulle kanske kunna tro det men det var tvärtom. Det mm. var en lättnad. Jag såg en trygghet i medicinerna. Jag, alltså min mag var ju helt blå eh, efter... Eh, jag tog ju både blod, blodförtunnande sprutor och progesteronsprutor så det var ju var det fyra sprutor på om dagen Oj. Eh, Så att min mag var ju full av blåmärken. Ja. Och jag älskar ju varenda litet blåmärke för det betyder att jag är fortfarande är gravid. Mm. Så att det blev liksom den vägen istället. Mm. Och sen också det här jag gillar att träna, jag gillar att gå i bastu, jag gillar att vinterbada. Mm. Sånt fick jag ju inte göra. Mm. Men istället så svängde jag på det och tänkte att, ja ah, men nu har jag semester liksom från allt det här. Mm. Nu handlar det bara om att ta det lugnt. Så jag gick ju förstås på mycket promenader med, med vår hund. Mm. Men, men ingenting, allt annat, all, all annan träning så la jag på hyllan. Och det var, handlade bara om att ta det lugnt och, och låta den lilla växa. Och sen förstås äta mycket, mm. kosttillskott. Mm. Mm. Man tog ju progesteron, vagitorien ända fram till graviditetsvecka 32. Mm. Så den tog man ju väldigt länge, men de andra så var liksom fram till, till vecka 12. Mm. Så, Varför ja. tog du blodförtunnan där? Det är för att du får en förhöjd risk för havandeskapsförgiftning. Mm. Dels har man ju det med sin ålder, ju äldre du är så har du en större risk för havandeskapsförgiftning. Men också med de här behandlingarna så får du en... en, också en, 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 en och det är också en faktor mm. eh, som ger en förhöjd risk. Och den blodförtunnande medicinen ska, ska dels eh, minska risken då för havandeskapsförgiftning. Men också för, eh, för missfall, så som jag förstod det, så, så eh, kan det behövas. Du tänker att man kanske får mer blod till livmodern? Liksom. Precis. Mm. Mm. För där finns det också vissa så det så det kanske inte det, det blir lätt blodproppar i livmodern. Så att det finns ju också sådana som har problem med att, att behålla en graviditet på grund av det. Mm. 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 Det är så fascinerande att höra din historia. Eh, en graviditet är ju ganska jobbigt tycker de flesta och för dig är det verkligen en välsignelse även om det var kanske tungt och jobbigt i slutet. och så där. Gick, gick förlossningen bra? Det gick eh, inte som planerat, <laughs> som med allt annat. Mm. Uh, där hon låg ju på tvären uh, ända in i det sista. Uh, det var bara några dagar innan, innan vattnet gick som hon la sig med huvudet ner. Mm. Uh, och, uh, när vi sen åkte in till uh, förlossningen så tog uh, det fem dagar uh, och sen slutade akut kejsarsnitt. Okay. Så det blev inte alls. Men vi lyckades ändå få en sen avnavling, så, eh, kunde plocka ut moderkakan och, mm. och och klippa navelsträngen en timme senare. Så det var ändå skönt att mm. det åtminstone gick, mm. gick som planerat. Men och Det sen... är för att barnet ska få blod, eller hur? Exakt, mm. för barnet har ungefär en tredjedel av sitt blod i moderkakan och mm. det ville ju jag att hon skulle ha. Mm. Och Vanligtvis vid kejsarsnitt så klipper man navelsträngen ganska tidigt. Mm. Och Det kan ju behövas om de kanske inte får igång andningen, och så här. man måste springa iväg med, med barnet. Men jag var väldigt glad för att hon hon grät nästan genast, mm. skrek till så att eh, jag fick henne på bröstet och, mm. och Robin kunde ta eh, en skål med moderkakan. Mm. Så att De fick va, sitta ihop ett, ett bra tag så hon fick all sin blod. Mm. Mm. Ja, fint att höra. Har du behållit dina livsstilsförändringar? Ja, självklart. Mm. Jag har ju levt så här nu i, alltså sedan 2009, 2010 mm. när eh, allting började förändras. Mm. Och, och det har ju inte liksom, mina livsstilsförändringar har ju till stor del varit för att optimera min fertilitet. Mm. Men det är precis som, som du också säger, att det, det handlar ju inte bara om eh, Fertiliteten är ju liksom inte en isolerad del av din hälsa, mm. utan du börjar ju må så fruktansvärt bra när du tar hand om dig själv, du optimerar sömnen. Jag gillar ju biohacking och att optimera både med kosttillskott och sånt. Nu måste jag förstås vara lite försiktig med, med sånt när jag ammar, så nu har jag fått tagga ner lite på de grejerna. Men, men att optimera sin hälsa, det gör ju att, att allt funkar mycket bättre, man blir mer stresstålig, man är mer utvilad, man känner sig mer harmonisk på, på alla nivåer. Inte bara liksom fysiskt och mentalt utan spirituellt. Alltså alla nivåer blir ju, mm. mår man ju bättre på. Så att, eh, jag, på det sättet är jag väldigt tacksam, både för min utmattning och eh, min gamla infertilitet. Mm. Eh, på det sättet att det har tvingat mig att verkligen optimera min hälsa och jag skulle inte må så här bra mm och ha så mycket energi som jag har idag. Om det inte var för att jag har varit tvungen mm. inom citat att verkligen göra allt för min hälsa. Mm. Mm. Så känner jag mig. även mm. om jag inte har liksom, exakt din historia. Jag har ju mm. min historia med, min, med mina sjukdomar, hypotyreosen, endometriosen och så. Jag är ju glad idag att jag hade det. För, ja. för jag har ju liksom tvingats att äh, leva så här hälsosamt som jag gör nu. Mm. Ja... Och Sen tänker jag också, det, ofta, alltså vi som jobbar med hälsa, där tycker jag att det ibland kan... I början kunde jag också känna liksom en slags skam i det hela. Att, att men om du tar hand om din kropp, då borde ju det här funka. Att Det är ju någonting du gör fel, mm. Mm. eftersom det inte lyckas. Mm. Och de, de tankarna var jag också tvungen att, att liksom faktiskt möta mm. och, och komma till acceptans. att ja, men Jag gör verkligen allting jag bara kan. Mm. Det här handlar inte om att jag fortfarande gör en massa fel utan det här handlar om att jag gör allt jag kan för att optimera min hälsa och för att optimera min fertilitet. Men nu räcker det inte. Jag behöver också hjälp någonstans ifrån. Mm. Men det betyder ju inte att jag ska sluta sluta leva hälsosamt eller mm. sluta jobba för att optimera min fertilitet utan jag behöver båda bitarna. Just det. Mm. Och det tror jag också är viktigt att komma ihåg. För jag har pratat med många som också jobbar med hälsa. De är, inspiratörer eller terapeuter som, som jobbar med hälsa och som känner också att, att det är lite pinsamt att prata om sin infertilitet för att det borde funka. Mm. Och Också andra sjukdomar, att du borde inte bli sjuk för att du, du lever ju så hälsosamt att du borde väl inte bli sjuk. Mm. Nästan så att man, man vill ju liksom bevisa för, för hela världen att det här fungerar. Exakt. Och sen så mm. funka, funkar det inte hela vägen för, för sig själv men samtidigt tänker jag att vem vet, alltså, det kanske hade tagit ännu längre tid för dig att bli gravid om du inte hade sett till helheten också. Liksom. Absolut. Ja, ja, det är inte säkert att det någonsin hade lyckats om Nej. jag inte också hade tagit, tagit hand om mig själv. Och speciellt eftersom jag blir så gammal så blir det ju ännu viktigare att jag verkligen mm. har tagit hand om mig hela den vägen och gjort allting för att optimera och, och försöka hålla, hålla mm. mina äggceller unga. och... Glada. Det mm. ja, är nog många ute som kanske skulle behöva göra mer eller mindre en liten livsstilsförändring för att ja, få en bättre hälsa och en bättre vardag helt enkelt. Mm. På tal om fertilitet så har vi nyligen lanserat två produkter som är just till för att främja fertilitet hos män och kvinnor. Femfertil och Omberil. Femfertil är ett veganskt multitillskott bestående av vitaminer och mineraler som syftar till att främja fertilitet, ge näring till den gravida kvinnan och stödja barnets utveckling samt under andningen. Maja, kan du berätta lite om, om Fem Absolut. Det är ju som sagt då ett multitillskott med vitaminer och mineraler Just som är anpassade för kvinnor som planerar att bli gravida. Alltså för ökad fertilitet och även under graviditet och amning. Och Det är ju så att näringsbehovet ökar ju när man är gravid. Och för att liksom boosta fertiliteten så kan det vara bra att ta tillskott, för att det kan vara svårt att få i sig alla de här näringsämnena i tillräckliga mängder enbart via kosten. Och forskning visar också att kvinnor som tar multivitamin dagligen kan dubbla sina chanser att bli gravida. Förstår jag det rätt, att man kan börja med fem år redan innan, alltså när man planerar att bli gravid och rekommenderar sen att man fortsätter fram tills att man slutar amma helt enkelt? Ja, men precis. och Det är ju för att det tar ungefär tre månader för ett ägg att mogna. Så för bäst resultat så är det ju viktigt att ta de här näringsämnena redan tre månader innan planerad graviditet. Och de här näringsämnena som finns då i FemFertil, de är ju allmänt viktiga för fertiliteten, hormonproduktionen och hälsan i stort. Så vad exakt innehåller FemFertil? Ja det är många olika mineraler och vitaminer, bland annat zink som är en mineral då som mm. bidrar till normal fertilitet och reproduktion. Och folat eller folsyra som bidrar till barnets vävnadstillväxt. Mm. Och sen finns det också vitamin B6 bland annat då som bidrar till att reglera hormonaktiviteten. Mm. Även alla andra B-vitaminer ingår. Bland annat metylerade former av vitamin B6, B9, alltså folsyra och B12. Mm. Och då Maja, är, är folat och folsyra samma sak? Inte riktigt. Det är ju samma vitamin, eh, mm. B9, alltså folsyra eller folat. Men folat är den aktiva formen som, alltså folsyra ombildas till folat i kroppen. Och just 5-Fertil eh, då, den innehåller en viss typ av folat som kallas för katrifolik. Och det här är alltså en aktiv folat som är väldigt lätt för kroppen att ta upp. Den har alltså hög biotillgänglighet. Mm. Alltså en patenterad aktiv form av folsyra. Eh, vad innebär det här med metylerade former? Det är just att de här B-vitaminerna, de är ju då i, i liksom inaktiva och aktiva former. Så att när vi äter från kosten så är de inte aktiva utan de blir aktiva i kroppen. Och det är det som kallas för metylerad form då, när de är aktiva. Mm. Vi har ju järn i produkten och många gravida upplever att de kan bli förstoppade av järn. Hur har vi tänkt där? Alltså det finns de tillskott som innehåller mycket mer järn. Vi har, ju, vi har ju tillräckliga nivåer av järn i vårt tillskott men inte så pass mycket att det ger biverkningar. Och Sen har vi också en speciell järnform då som är lätt för kroppen att ta upp. Och det gör att man inte belastar tarmen på samma sätt. Okej, okay. ja, det låter bra. Hur ser doseringen ut för denna produkt? Vi rekommenderar tre kapslar per dag till mat. Okej. Okay. Så om vi kikar närmare på nyheten för män, om virid, hur, hur fungerar den? Ja, den innehåller ju också massa olika näringsämnen som vitaminer och mineraler som mm. är viktiga då för mannens hälsa och även för testosteronproduktionen och för spermieproduktionen. Mm. Så till exempel så behövs selen som är ett mineral för att männen ska kunna bilda spermier. Då. Mm. Och även zink behövs för detta. Och zink är också viktigt för fertiliteten och reproduktionen i stort, både för kvinnor och män. Mm. Också viktigt för bildning av testosteron. Och män är ju beroende av testosteron för att kunna bilda spermier. Mm. Sen innehåller den också olika örter som maca. Och macka är ju en ört då som används traditionellt inom, alltså i Sydamerika framför allt, mm. för normal sexuell energi. Mm. Så Omviril är alltså det är både till för att förbättra spermaproduktionen eh, men också minska elektil dysfunktion, som vi säger, samt bra för prostatan? Ja, men precis. Och den innehåller, ju förutom vitaminer och mineraler, och macka då, som jag var inne på där, så innehåller den även l arginin mm. Och l arginin är en aminosyra som ökar på kväveoxid som i sin tur gör att vi får bättre blodflöde, alltså utvidgar blodkärlen i kroppen. Och det kan då vara bra för att motverka erektil dysfunktion. Och sen innehåller den också en ört som heter tiggarnöt, mm. som används traditionellt inom indisk och kinesisk medicin för, för män. Då. Hur ser doseringen ut för den produkten? Det är också tre kapslar per dag till mat. Så spännande produkter som vi ganska nyligen har lanserat. Och vill ni läsa mer och veta mer så gå in på vår hemsida och kika. Mm. Lite avslutande, vi ska tackar så hemskt mycket er bägge två. Eh, men om vi börjar med dig Ila, du ska få ge ett hälsotips till våra lyssnare. Vad är det bästa hälsotips du kan ge? Det bästa hälsotipset jag kan ge, det är fokusera på det positiva. Mm. Alltså inte fokusera på förbud eller vad man inte borde, utan fokusera på att vad kan jag tillföra till min hälsa? Mm. Är det då att tillföra mera längre sömn om nätterna eller bättre sömnmiljö. Är det att äta någonting bättre eller ta ett kosttillskott för att optimera någonting. Så satsa på de grejerna. Fokusera mm. inte så mycket på vad man inte borde, för det kommer att fasa ut av sig själv när man börjar fokusera på vad man vill mm. införa och hur man, vad man vill ha mm. i sitt liv för friskfaktorer. Mm. Härligt, fint, positivt. Och som du säger, tänker man positivt så blir det ju positivt i slutändan. Mm. Mm. Maja, vad är ditt bästa hälsotips du skulle vilja ge till våra lyssnare? Mm. Alltså just nu så tycker jag, eh, ta hand om din mage och tarm. Mm. För det är en stor grund till mycket i kroppen. Eh, och mycket det här med antiinflammatorisk kost, för det hänger ihop med mage också. Mm. Så uh, du får ju ner din allmänna inflammation i kroppen om, om du får ner inflammationen i tarmen. Mm. Ska du bara lite kort berätta vad antiinflammatorisk kost innebär? Vad det är för något? I stort skulle jag väl säga att det är att man undviker socker, alltså snabba kolhydrater. Mm. Och även ofta gluten och mejeriprodukter, är min erfarenhet. Men för att veta vad det exakt är, som är antiinflammatorisk kost för just dig så är det bra att göra ett intoleranstest eller matintoleranstest. kallas det också. Just det. Mm. Mm. Det är ett bra tips. Tack för idag honey Och tack för att ni delade med er av era historier. Tack så mycket. Tack snälla. Det här programmet görs på Beppo. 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 Oh. Oh.